Jag heter Kjell Larsson och jag är svensk representant för Wood-Mizer. Det är ett naturligt material att jobba i och som i vårat fall, vi kan skapa väldigt mycket saker från början själv. Och bygga hela hus, allting. Och jag byggde ett hus 1982 och även om grunden till huset var en byggsats så har jag sen fortsatt att byggt genom åren. Och så kom ju Wood-Mizer in så att på den vägen är det. Trä är ju väldigt lätt att använda och göra olika applikationer av. Och du kan ju framställa det från skogen själv om du vill och till färdig produkt. Och det är ju ganska unikt på det viset. Jag heter David Wirén. Jag har ett företag som heter Woodab. Vi håller till i Gästrikland, Torsåker. Vi använder ett LT70 till att såga timmer. Vi hyvlar också och vi gör det mesta inom trä enligt kundens önskemål. Det är fördelat mellan mig och min far så att han sågar och jag sköter hyvlingen och klyvningen vi får in och så vidare. Eller vi har, kan vi säga, LT70 mobilt sågverk och vi har en 360 hyvel och vi har en klyv 115 HR 115 och jag skulle definitivt säga att LT70 är den viktigaste. Min far började ju som sagt för 25 år sedan och det var ju bara någonting man egentligen skulle göra för eget skogsbruk. Använda det och såga egna brädor. Men sen vart det ju där så att det vart ju så mycket förfrågningar och allting så att det vart ju att han såga på för fullt helt enkelt och livnärde sig på det. Mitt namn är Lars-Gunnar Wirén. Jag har jobbat med trä i 25 år. Jag köpte mitt första sågverk för 25 år sedan. Ett Wood-Mizer LT40. Jag tycker det bästa är att man får vara ute i naturen och det tycker jag är det bästa med det här. Och friheten. MP360 kom ju in då efter klyv och såg. Men det är ju liksom att ta det ett steg längre. Kunna göra det alla kunder vill ha. En färdig vara. Och i företaget har vi de här 3 maskinerna för att de kompletterar varandra helt enkelt. Man har LT70 som börjar med en stock. Såga regelvirke, såga brädor. Man kommer hem, kör igång HR 115 som hjälper till och tar ner det till de mått man vill. Och gör det hyvlingsbart helt enkelt. Så det blir en hel kedja som fungerar väldigt bra ihop. Jag heter Bo Mårtensson. Jag är från Östersund, Sverige. Jag har hållit på med företagande nästan hela mitt liv. Och då har jag jobbat med träbearbetningsmaskiner i huvudsak. Jag har utvecklat
Till en början med mindre snickerimaskiner för små företag och då har jag tagit fram både hyvlar, cirkelsågar och fräsar. Det betyder att man har de huvudmaskinerna i ett litet snickeri har vi då utvecklat. Det här är ju då maskiner för mindre snickerier som gör då möbler, fönster, dörrar. Men också då de fyrspindliga maskinerna som gör ju då byggnadsvirke. Så vad du kan göra med maskinerna, det är ju ett helt hus från möbler till ett färdigt hus från sågat virke. Mitt namn är David Wikner och jag är 50 år och har jobbat inom det här företaget ungefär 25 år. Vi gör egentligen det mesta. Vi fäller trädet, vi sågar det, vi torkar det och sen specialanpassar det. Så vi kan göra allting från inredning och lampor och bord. Så allt du kan göra av trä. Vi är ju uppfödda i det här företaget. Pappa och mamma startade det. Så vi är uppväxta med att jobba på det här sättet med trä. Så att det har funnits med oss hela livet kan man säga egentligen. Vi använder ju alla sådana här standardmaskiner som sågar, hyvlar och eftersom vi torkar också material så har vi den sidan. Så vi använder också mycket handmaskiner, så vi använder allt. Och nu på sista tiden har vi också skaffat modern teknik med CNC-maskiner och laserskärmaskiner som ger andra möjligheter för oss. Jag har egentligen ingen utbildning för det här utan jag var för 60 år sedan så var jag lärare. Och precis vanlig mellanstadielärare, alltså inte slöjdlärare någonting. Och efter 5 år så sa jag åt min hustru att nu funderar jag på att bli lärarinneman och om du kan försörja mig. Och så startade jag det här företaget. Och när jag jobbade med trä på den tiden så var det naturen som var min viktigaste medarbetare. Alltså. Jag gjorde genomlysningseffekter utav ett material som ingen tänkte på att använda och kallades för blåfura. Och det där blev sån succé så att efter ungefär 5 år så hade vi 32 000 besökare i den här lilla skogsbyn. Och utifrån det konceptet så har vi sedan utvecklat den här anläggningen. Mitt namn är Niklas Jönsson och jag är teknisk chef här på företaget. Vi producerar med maskinen vändskivor till golvvärmesystem. Operatören, han matar in nya ämnesbuntar. Han byter verktyg och gör kontrollmätningar. Våra kunder är hustillverkare i första hand. Jag heter Magnus Fransson. Jag jobbar på Woodmeister CNC Sweden AB i Östersund. Senaste projektet jag arbetar med just nu är nya CNC 5003. En ansiktslyftning när vi lanserar produkten under Woodmeister. CNC 5003 är en 3-axlig i grundutförande CNC-fräs med vertikal spindel, en revolververktygsväxlare, ATC, ett vakuumbord och drivs av en Fanuc-controller. Målgruppen, kunden för den här maskinen, är väldigt bred egentligen. Vi har sedan tidigare kunder från i princip konsthantverk, enkel möbeltillverkning, hela vägen igenom till industriell skala med materialhantering där maskinen
verkligen lastas fullt ut. Det är svårt att definiera en specifik kundgrupp. Den är väldigt bred. I Sverige har vi ju ett speciellt... Vi känner ett speciellt närhet till skogen. Och vi har ju den här allemansrätten som gör alla i Sverige kan gå och plocka bär, kampa i skogen. Det jag gillar med att jobba med trä är att man aldrig riktigt blir fullärd. Man får alltid liksom nya liksom utmaningar. Speciellt när man jobbar med en hyvel, kan ju jag tycka då. Och så tycker väl även farsan när han sågar. Men just att jobba med hyveln tycker jag är så underbart när man liksom får en profil du ska ta fram som du aldrig har gjort. Du vet inte hur han blir. Men när du står där och pillar och så när det kommer ut ett färdigt exemplar av den brädan och han är så jäkla bra, då är det kanon. Det är en bra känsla. Medvetandet om att skydda vår natur och våra skogar och marker ökar hela tiden, och man måste också vara medveten om att vi har ju allemansrätten i Sverige. Men det betyder ju också att det ska ju se ut som man gjorde när man åker därifrån. Och det är väl ett medvetande som ökar mer och mer.